Välkommen till Vardagsprepping, en helt ideell podcast utan reklam för dig som vill stärka din beredskap och ha kul samtidigt. Förutom podden kan du även hitta oss på YouTube och på bloggen vardagsprepping.se. Patrik, det här är ett i raden av alla avsnitt som vi kommer ha nu under krisberedskapsveckan. 5 stycken har vi skrapat ihop. Ja, det är jätteroligt och det är ju ett hårt arbete. Mm, det är det. Så, och idag så får vi välkomna Lena som jobbar på Livsmedelsverket. Välkommen! Tack så hemskt mycket! Och vad ska vi prata om, undrar alla här nu då. Men du, ditt jobb, det arbetet som du gör på Livsmedelsverket, kan du berätta lite kort om det? Eller rättare sagt så här, vad gör Livsmedelsverket för något? Vad har ni för uppgifter i samhället? Ja, Livsmedelsverket generellt är ju Sveriges expert och centrala kontrollmyndighet när det kommer till livsmedelsområdet. Mm. Så vi arbetar ju för att alla konsumenter ska få säker mat och bra dricksvatten. Det är ju vår huvuduppgift. Mm. Så vi gör en hel del kontroller och vi kommer ut med kostråd. Men sen är vi ju också sån här så kallad, från den 1 oktober då är vi beredskapsmyndighet som det heter. Vi är nu och ansvarar då för samordning och planering av livsmedelsförsörjning i kris- och krigsplanering. Mm. Så du arbetar på den här avdelningen, försörjningsberedskapsavdelningen som det så fint heter, om vi har förstått rätt. Precis. Kan du inte berätta lite mer i detalj vad era uppgifter är där? Ja, det är ju att jobba med den här samordningen av uppbyggnaden av krisberedskap och civilt försvar då. Så det vi gör är ju att vi jobbar mycket med kunskapsunderlag för att kunna basera den här uppbyggnadsprocessen på av livsmedelsberedskapen. Vi jobbar ju både med mat och dricksvatten. Så vi gör kunskapsunderlag för att hjälpa oss att veta vilka åtgärder som bör vidtas, men också för att stödja aktörerna ute i samhället att höja sin robusthet. Och vi jobbar ju också med att ta fram lägesbilder om försörjningsberedskapen i Sverige när det kommer till livsmedel och dricksvatten som vi lämnar till regeringen och till MSB. Och mycket stor del av vårt arbete handlar också om att samverka då med företag och myndigheter och andra aktörer som jobbar och är i livsmedelsbranschen. Och vi har ju ansvaret efter primärproduktionen då när det kommer till mat, och Jordbruksverket har primärproduktionen. Just det. Och då kan vi ju börja snöja in lite på det här intressanta, tycker jag. Det här med självförsörjande och Sverige. För när vi i podden här så har vi pratat med lite olika människor och vi har väl kommit fram till att vi är nog inte som rike, är vi nog inte så självförsörjande som individen kan tro. Vi har till exempel hört att vi är självförsörjare på bara sockerbetor och rapsolja, ungefär såna här saker. Men är det en överdrift eller liksom, hur självförsörjande är vi i vårt rike egentligen? Ja, just begreppet självförsörjning är ju väldigt lurigt. Ja. För att vi är ju liksom beroende av import på så många sätt. Mm. Även om vi liksom producerar spannmål mer än vi behöver och exporterar, så behöver vi ju diesel och vi behöver handelsgödsel. Så är man då liksom självförsörjande eller inte. Mm. Så vi vill ju helst liksom inte prata i de termerna, utan för oss handlar det mycket om försörjningsförmåga. Mm. Att det är det som är det viktiga, att vi liksom har en förmåga att se till att det finns mat på allas tallrikar i kris och krig. Mm. Och då handlar det ju väldigt mycket om att hela systemet måste fungera. Transporten måste fungera, elen måste fungera, vi måste ha insatsvaror, olika tjänster måste fungera i samhället. Så det är viktigare liksom att titta på försörjningsförmågan, att den är god, en självförsörjningsgrad, som ju ofta också är ett ekonomiskt begrepp av liksom hur mycket hur värdet är på varorna. Mm. Så det blir ju också lite missvisande då att ett paket havregryn är till exempel billigare än kaffe eller tobak. Mm. Eller sånt. Så det, ja. Ja, de många är betydligt viktigare för att vi ska kunna få mat i magen. Mm. Hur mycket livsmedel finns det i systemet i Sverige idag? Hur länge räcker det som finns? Ja, hur länge det räcker, det är otroligt svårt att säga, för det beror ju lite på vilket livsmedel vi pratar om och vad vi väljer att köpa. Mm. Det är ju liksom, vi har ju inte detalj dag till dag kollen på hur mycket mat som finns i systemet, utan det är ju de privata aktörerna som faktiskt har hand om vår livsmedelsförsörjning som har den kollen, dagligvaruhandel och producenter. Och hur länge det räcker beror helt och hållet på vad vi väljer att köpa. Mm. Toapapper räckte inte så länge för att alla gick och köpte. Men det var ju inget som vi kunde liksom förutsäga. Alltså det beror på
rätt vad det är så rikare reklam om lemon curd och då är den slut. Liksom. Så att man, ja, man vet inte riktigt så. Det beror på hur länge det räcker. Om vi tänkte på det ordet du använde istället. Om vi tänker i de banorna, hur länge kan vi sätta mat på bordet i Sverige så att folk blir mätta? Ja, det är ju inget som vi liksom har testat. Nej. Så. Jag skulle säga att vi faktiskt har en ganska bra beredskap. Vi har ett flexibelt system. Vi har liksom, under covid så hade vi inte brist på saker och ting, även om systemet faktiskt pressades då med lite stängda gränser och sådär innan vi lyckades få till de öppna gröna korridorerna. Och vi har ju också liksom en bransch som är ganska, som är väldigt flexibel och innovativ och hittar lösningar. Men vi vet ju inte en exakt gräns. Vi dimensionerar ju all vår planering för att det ska finnas mat i minst 3 månader. Mm. Så är det ju. Sen har ju alla olika ansvar där för att själva se till att man har, som konsumenter så ska man ju ha mat en vecka till exempel, hemma i sin lilla krislåda. Då när ni tänker på 3 månader, tänker ni då på att all införsel till Sverige stoppas helt och hållet? Så det vi har ska räcka i 3 månader? Eller vi ska räkna med att kunna fylla på det också då under tiden på något sätt utifrån? Ja, det är ju kraftigt begränsat brukar man säga i planeringsförutsättningarna. Det är nog inte realistiskt att tro att man helt blir innestängd. Det har vi ju sett i Ukraina till exempel, att även om det pågår krig så sker ju viss handel. Men att den blir begränsad, det skulle ju kunna ske. Sen påstås det, och jag tror det är inte bara ett påstående utan det är väl sant, att det mesta av vårt livsmedelslager finns egentligen alltid på väg någonstans. Alltså, vi kallar det att det finns på lastbilar. Det antar jag stämmer ganska väl, va? I vårt just-in-time-samhälle. Att det finns ju liksom inte några förråd med kött någonstans. Eller något. Alltså, nej, vi har ju inga beredskapslager så som vi hade förr i världen. Mm. Utan det är ju liksom vårt vanliga system som du är inne på med just-in-time. Mm. Det är ju så det ser ut. Mm. Ser ni några risker med det där beteendet? Och jag ska säga så här, vi är inte alls kritiska till just in time, men vi ser bara att tycker ju att det verkar ganska sårbart. Om det vid vissa stora kriser, bränslekris eller så där, då är ju det ett... Men har ni hittat samma risker eller liknande? Ja, men det är klart att det är riskfyllt när man har ett just-in-time-system, och det bygger ju det på att man behöver bygga en robusthet runt det system man har. Att man har liksom fler alternativa källor för vad man köper, flera olika källor till insatsvaror och sådär. Och här är det ju liksom de privata aktörerna som jobbar mycket med sin egen robusthöjning, att de skaffar flera alternativ och ser över de där lösningarna. Mm. Så att, ja, nej, men det är klart att det finns risker med det. Och det vi hade tidigare med beredskapslager då som en slags buffert. Finns de tankarna fortfarande? Är det inget ekonomiskt, är det helt oekonomiskt i dagens läge? Eller det finns några tankar kring de bitarna? Alltså lager och buffert, det kan säkert vara en av lösningarna. Men jag tror att det är viktigt. Vi vet ju idag inte vad som är bäst att lagra. Som jag var inne på, det här med att det är ett system som ska fungera. Mm. Så att det ser ju inte riktigt ut som förra gången vi hade lager, så då måste vi klura ut vad är det nu då som behövs för att vi ska ha maten på tallrikarna. Allting måste ju fungera från transporter och sådär. Så att exakt vad det är som ska lagras måste vi ta reda på. Där pågår det ju utredningar nu om vad det skulle kunna vara för någonting. Mm. Men det skulle kunna vara någon form av kritiska varor som man hittar då i systemet som man kan behöva ha. Som vi har haft, till exempel diesel är ju en sån här typisk... Om man tänker på de bitarna, är det ni på Livsmedelsverket eller är det Jordbruksverket som, eller båda två som funderar kring de banorna? Nej, men det här jobbar vi ju tillsammans med. Vi har ju ett sånt regeringsuppdrag som handlar just om de här kritiska varorna. Att försöka liksom titta på vilka det skulle kunna vara som man skulle behöva fundera på. Och det är ungefär samma sak som en prepper jag som funderar över sitt eget hushåll. Vilka varor är kritiska för mig? Men ni gör det på en mångdubbelt högre nivå. För betydligt större volymer. Men det är ju nästan ungefär samma sak som man behöver göra som prepper och fundera på. Vilka varor är kritiska för mig? Vilka klarar man inte utan för att livet ska fortgå? Nej, och det tror jag är liksom en nyckel, att alla nivåer i samhället funderar på sin plan. Mm. Vad är det som är kritiskt för mig? Vad behöver jag ha lite extra hemma? Mm. Sådär. Och Patrik, vi pratar alltid om det här med prepp
shopping och att det alltid handlar om buffertzoner egentligen. Det kan vara ekonomiska buffertzoner, det kan vara med vatten eller med mat. Och så har vi alltid sagt, eller vi pratar väldigt mycket om prepping för familjen. Men där tycker jag också att då är det väldigt viktigt att veta att när vi preppar för familjen så ökar vi på den nationella bufferten. Vi blir ju också en buffert i samhället eftersom vi behöver inte pasta direkt på måndag när allting har gått åt vanders. Utan då kanske vi har några kilo pasta hemma. Så det tycker jag väl som lyssnare att man kan ha med sig också, att vi preppar inte bara för oss själva, utan indirekt så preppar vi också för Sverige egentligen. Ja, men verkligen. Det finns ju, då har ju ni en kort väg till tallriken för er mat. Ja, det behövs ingen diesel. Det behövs ingen diesel. Och sen om man också lägger på att ni har kanske andra tillagningsmöjligheter ordnade och beredskap ifall vattnet försvinner och så hjälper man ju som enskild individ samhället att stå bättre rustat generellt. Precis. Ja, men jag tänkte på det där med vatten, för det har inte jag... Jag är ju den som aldrig är så påläst. Patrik, han är ju lärare, så han är ju extremt duktig, han kan ju allting. Men jag är ju inte det. Så när jag tänker Livsmedelsverket så har jag alltid tänkt mat. Men då ingår ju vatten där också. Har ni kommit fram till några fynd när det kommer till beredskapen med vatten till exempel? För den är ju också den kan ju påverkas i samma grad att kemikalier inte kommer in i landet och så vidare för vattenrening. Är det något sånt ni har tittat på? Ja, men absolut. Där jobbar vi ju... Jag arbetar aktivt i ett uppdrag där det handlar just om mat och öka beredskapen och undvika brister. Och man har ett liknande projekt på vattensidan där man tittar på vad är det som behöver göras för att vi inte ska få brist på vatten. Mm. Så vi jobbar ju liksom parallellt både med mat och vatten i de här frågorna. Och där samverkar ni inte med Jordbruksverket, utan samverkar ni med kommunerna där eller med deras vattenbolag eller vad det nu kallas för någonting? Precis, där är det ju mycket kommunerna och länsstyrelserna och... Sen så är det ju också faktiskt en fråga om när det kommer till avlopp är ju också en del av vattensystemet. Så även Naturvårdsverket kommer ju att bli mer involverade i det här arbetet när vi går över och blir en sektor här nu då från den 1 oktober. Mm. Ett annat uppdrag som vi har sett som att ni har fått är det här som heter kost vid höjd beredskap. Kan du inte berätta lite mer om det? Lite kort om det uppdraget, vad det innebär för någonting? Ja, det var ju ett väldigt spännande studie tycker jag som inte är nutritionist och ser lite grann hur vi påverkas som individer vid olika scenarier av näringstillförsel. Och slutsatserna i den här studien var ju att så länge vi får näring i det här 3-månadersperspektivet så klarar vi oss. Att det är viktigare med näring än att man får alla näringsämnen i det tidsperspektivet. Mm. Om man då är fullt frisk person såklart. Och att det visade också på vikten av att man då också planerar för att de svagare i samhället, de som har behov av god näring, får det som äldre och gravida och barn. Så att jag tyckte det var en väldigt spännande studie för mig att titta på. Och det här är väl någonting, alla de här studierna som ni har gjort finns väl att ta del av som eller som vanlig människa också, höll på sig. Jajamän, ja. Det är bara att titta på hemsidan så kan man läsa den här. Och jag tycker det står väldigt många spännande saker i den. Där man talar om det här med dimensioneringen av livsmedelsberedskapen och man räknar då i kalorieintag per dygn och vad som krävs då. Och konstaterar att att det kommer att behövas lite mer kalorier än vad det gör än vanligt. Även om kanske inte det är så stor ökning som jag trodde att ökningen skulle vara större, men det här är ju utslaget på alla människor att det skulle vara att det är 100 kalorier per dygn som krävs mer då. Ja, och det är det. Och jag tycker också den här aspekten med matsvinn är intressant. Att det är viktigt att ha med det i sin planering. Att de kalorierna också används då. Så inte de går till spillo som det gör i dagsläget. Mycket. Till exempel, ja. Ja, när vi är inne på energi. Så är ju det också en del av uppdraget som vi har pratat om. Jag vet inte om det här blir en upprepning kanske. Nästa fråga. Det är ju lite grann här om man tänker på det här med energin. Hur kan våra lyssnare tänka på det? Att,
att det är så att det är kalorier man behöver tänka på. Så man får äta tillräckligt mycket kalorier. Ja, precis. Och att tänka på det, kalorier är viktigt. Och har man tid och preppa, så tänker jag att då är det ju bra att ta med den kunskap man har om kost och kostråd. Och försöka hitta liksom bra mat att ha i sin krislåda. Vi har ju rekommendationer om det som man kan ha där. Det är ju sånt med lång hållbarhet och gärna sånt då som vi var inne på, som man kan tillaga utan vatten. Ifall det blir en sån problem även med det. Så att det är ju sånt där som olja är väldigt bra att ha, och pasta kokt i tomat och så. Jag tänker ju själv också på choklad och sånt där som ger lite guldkant och energi. Jag har ju barn och jag ser framför mig att det kommer bli mycket svårt att få dem att gå runt på den här kriskosten. Så jag får lov att bygga ut den med. Ja, Patrik, vi har smakat på frystorkad glass. Det var väldigt gott. Oh, det var en sån här sandwich. Det är väldigt speciellt. Det kanske är lösningen. Ja. För att få i dem någonting. Ja. Ja, och vi var inne på, jag tror det blev ganska uppenbart för något år sedan, eller blev det, när Coop blev, jag ska inte säga att de blev hackade, för det blev de ju inte, utan det var ju en hackarattack som slog på deras leverantör Kaseya. Men vi såg att en hel matkedja i princip sattes ur spel, en av de största i Sverige. Och vi har pratat väldigt mycket om Ryssland, jag och Patrik, och Ukraina och hur Ryssland, vad de kan ha för förmågor att påverka Sverige. Och en hackerattack är ju någonting som vi utsätts för dagligen därifrån, skulle man nästan kunna säga. Men ser ni risker för att det händer igen, och kanske på ett ännu större plan, sådana här saker? Ja, vi har ju inte ansvar för just cyberfrågorna så på det sättet. Men det, jag tror liksom, där är vi ju alla i hela samhället i risk att bli hackade och få de här problemen. Och det är ju en sak som vi har liksom ändå sagt, att man ska vara extra vaksam nu, framförallt när läget är som det är i omvärlden, på att vara extra försiktig och rapportera in om det är saker som verkar. Har du några sådana här funderingar, eller har du någon vishet att ge för, vad är det jag ska säga nu egentligen? Det var svårt det var när man kom på en fråga och så glömmer bort den halvvägs. men så här, jag och Patrik, vi har gjort en del avsnitt också om, vi hade ett scenario som vi helt enkelt kallade när elektriciteten försvann. Alltså där vi funderade på alla brister eller hur vi blir drabbade som människor. Men hur tror du, och det här är ju inte heller Livsmedelsverkets uppgift eller någonting, men det skulle vara intressant att höra. Vad tror du händer om, låt säga att hela Sverige blir mörklagt? Hur tror du handlarna gör det här? Alltså hjälper oss? Vi har pratat om att de får väl stänga affärerna. Men om alla är utslagna så kan ju inte alla ha stängt affärerna som Coop. Då måste man ju liksom öppna upp ändå på något vis. Ja, jag ska inte spekulera i hur de gör. Det är ju liksom vinst, alltså det är ju företag med en företagsidé sådär. Men det vi såg med Coop var ju att de faktiskt försökte sådana varor som de inte, som bananer stod de och delade ut utanför affären och sådär. Så man kan ju liksom tänka sig att det ändå blir nog lite, att man tar hand om den mat som behöver tas om hand. Ja, för man vill ju ogärna slänga bara för att. Och då såg vi ju också liksom att man hjälptes åt helt enkelt med det här och lösa situationen. Så att det är min egen förhoppning att om det händer så kommer vi att se lösningar. Kreativa lösningar på problemet. Det är ungefär det vi pratar om också, där man måste se utanför boxen då och bara lösa det som behöver lösas. Ni har ju fått det här uppdraget att se över livsmedelsberedskap tillsammans med Jordbruksverket och sen SVA, Statens veterinärmedicinska anstalt, läser jag till mig att de är också med där på en hörna. Och det här ska då bli en arbetsplan för det här fortsatta arbetet med att utöka livsmedelsberedskap. Hur ser det här arbetet ut? Finns det någon tidshorisont? Vad är målet med den här arbetsplanen eller med själva livsmedelsberedskapen? Du har nämnt 3 månader, men är det målet eller är det bara en bit på vägen?
Ja, det är ju liksom vad vi dimensionerar mot, om man säger. Men målet är ju liksom att alltid ska finnas tillräckligt med mat på tallriken i kris och krig. Det är ju det vi styr mot. Och det här som vi gör tillsammans nu, vi har ju fått en hel del regeringsuppdrag som ska hjälpa oss att nå det här målet då, i vårt arbete. Så där har vi en del längre uppdrag som till exempel att vi kartlägger och analyserar företagsförmåga att leverera varor och tjänster i höjd beredskap samtidigt som vi har, och det är på lite längre sikt, vi ser vad de har för förmågor och vad som behövs i systemet för att stärka. Sen har vi uppdrag som är med lite kortare sikt. Vi har ett för att motverka just brist som jag nämnde tidigare, där vi tittar lite mer på få fram handlingsalternativ här och nu. Om det händer imorgon någonting, ja men elen försvinner. Hur gör vi då? Vad behöver varje aktör liksom göra då? Hur kan vi hjälpas åt för att lösa det? Så vi tittar även på sådana lite kortare frågeställningar också. Så det är en blandning av lite längre regeringsuppdrag och ett kortare då. Så, ja, jag läste den rapporten om det här kost vid höjd beredskap och där de spännande frågor lyfts ju fram där i inledningen i sammanfattningen där, att vilka frågor som inte berörs där, till exempel den du pratar om, kartläggning av strategiska livsmedel och analys av mängden tillgängliga livsmedel och lagerhållningen och livsmedelskontrollen och även det som kommer in här, fördelningen och ransonering, hur man ska tänka där. De bitarna kommer ju bli jättespännande att ta del av längre fram, för de frågorna som du nämnde tidigare, de är ju centrala i den här. Och det märks ju här att ni är i uppstarten på det här arbetet ordentligt. Ja, för den här rapporten tror jag är en väldigt bra byggsten i botten att ha och så bygga vidare på det som kommer fram i den här rapporten. Det är väldigt mycket bra information för att just titta på de här bitarna som kritiska livsmedel, hur mycket vi har i systemet. Hur många år har ni liksom fått på er att slutföra det här, eller det här arbetsplanen? Vilken tidshorisont tittar ni på där? Det enda uppdraget som faktiskt har en sluttid är det här med bristuppdraget då, det här att undvika brister. Det med kort, vad händer om det händer något? Vad gör vi om det händer imorgon? Det uppdraget ska vi redovisa till sista december nästa år. De andra löper på. De andra är fortlöpande. Mm. Så en av era vanliga, numera vanliga arbetsuppgifter som ska löpa på alltid då? Ja, och som vi liksom kontinuerligt då rapporterar av, så att säga, hur långt vi har kommit. Och samarbetar ni någonting med MSB? Ja, men det gör vi ju. MSB är ju en sån aktör som vi har mycket kontakter med på olika sätt. Vi har ju en samverkansgrupp med näringslivet och med andra myndigheter. Liksom MSB sitter med och länsstyrelsen. Och vi träffas var 14:e dag. Digitalt då. Och då, för att just där, liksom, men hur är läget inom matförsörjningen i Sverige idag, så att vi har liksom koll på om det ser ut att kunna bli några problem i försörjningskedjan. Det är intressant att höra att ni har det så pass regelbundet och ofta att det tyder på att det tar stort allvar, riktigt stort allvar. Ja, och det här gör vi också tillsammans med Jordbruksverket, så vi liksom greppar hela kedjan. Mm. Eftersom livsmedelskedjan är så sammankopplad, så är det viktigt att ha liksom koll på helheten. Från liksom gödselmedel och foder till djuren till dagligvaruhandeln och grossisternas arbete. Så vi försöker liksom hålla ihop det här. Och det är just ett jättebra underlag när vi lämnar lägesbilder till regering och MSB om hur situationen ser ut i Sverige då, för matförsörjningen. Ja, det är bra. Jag har glömt att fråga, och det kanske du inte kan svara på, men ungefär hur mycket, om vi tittar på den maten som vi konsumerar i vårt land, hur mycket av det är det som vi importerar, som vi är beroende av andra? Vet du det? Ja, det är en jättebra fråga. Jordbruksverket är så här statistikmyndighet och har stenkoll på det där. De följer det. Så att jag hänvisar den frågan till dem. Jag vi kan googlar inte det på sen. Ja, hur är det ni har funnit hittills? Finns det någon risk för matbrist i dagsläget? Nej, i dagsläget ser vi ingen risk för matbrist. Det vi ser är ju de här höga priserna, matpriserna, som påverkar naturligtvis den upplevda köpkraften hos konsument. Mm. Vi kanske inte kan konsumera på samma sätt som vi är vana vid. Just det. Men vi ser ingen brist på mat, utan det kostnaderna som ökar. Men det är också lite intressant för vad jag har märkt, eller vad jag hör när jag är ute och handlar. För det bubblar ju ganska mycket om de här höga
matpris. Man hör ju faktiskt kunderna prata om det. Och jag hörde till och med anställda på en matvarukedja som sa att jag köper inte ost längre, för det är för dyrt. Och har ni tagit det här med i beräkning då, att man kanske avstår från vissa varor som kanske ändå innehåller en komponent som man, med vitaminer till exempel, något som man faktiskt behöver, och att man, för det, man riskerar ju, för det här är också en kris, den här inflationen kan man ju säga, och höga priserna, att man då kanske köper sämre kvalitet eller avstår från att köpa viss typ av mat, och att det påverkar, för det påverkar ju sundheten liksom. Jo, vi har gjort, vi kom ut med en studie för en konsumentundersökning som vi gjorde just för att fråga lite grann hur förändras köpet. Men det är ju en självskattning då, hur man har förändrat sina köp. Och då har vi sett att man uppger att man köper mindre kött och frukt och grönt. Men det är ju tre viktiga komponenter. Precis. Så att, men sen det är som sagt självskattat och det är ju inte helt vad som är orsak. Nej. Och det här gjorde vi ju innan prishöjningarna blev jättehöga. Så att det, men det är klart att dagligvaruhandeln har ju koll på hur våra köpvanor ser ut. Ja, precis. Och kan rapportera om det. Ja, men det är intressant. Nu har vi ju inte så många mer frågor. Patrik, om inte du har kommit på något sådär på din kammare? Nej, inte så här direkt, utan uppmanar var att lyssna till läsa de här rapporterna, för de är rätt så spännande. Om man tycker det har varit intressant det Lena har berättat här, så kan man ju läsa vidare, för det finns mycket att läsa på er hemsida, märkte jag. Ja, jag tänkte faktiskt säga det, att faktiskt rekommendera att man inte bara går till vardagsprepping.se och MSB. Jag tror att det kanske är så gemene man tänker att, ja men krisberedskap, då kollar jag på MSB, men ni har ju verkligen mycket bra information också. Så man kan titta på Livsmedelsverkets hemsida också. Ja, jag gör gärna det. Där försöker vi lägga ut våra olika saker som vi plockar fram. Mm. Känner du att vi har glömt att fråga någonting, Lena? Nej, jag tycker ni har varit inne på de centrala bitarna och mycket av det som också diskuteras idag. Men jag menar, det viktigaste är att vi har ingen brist. Jag tycker att det kan man inte nog säga, för att det är viktigt att man inte är orolig för maten. Vi har faktiskt ingen brist på mat. Och jättebra att titta över sin krislåda och göra vad man kan för att hjälpa samhället att stå bättre rustat. Sen är det ju så här, vi har ju inte varit riktigt ärliga med dig, Lena, för nu är det en fråga som inte vi har ställt dig på papper. Något som vi brukar utsätta våra gäster för, och det är faktiskt lite som du var inne på med den här undersökningen av hushållen. Det är en självskattning av din hemberedskap. Och den här självskattningen, då ska du få ge oss ett nummer. Och är man en nummer ett, är man på skalan ett, då är man en människa som i princip får all sin mat levererad hem. Och man har kanske läsk i kylen eller öl eller vad man nu tycker om. Är man en fyra, då klarar man sig den här veckan som man ska klara sig. Som alla hushåll i Sverige ska klara. Och är man en tia, då är man inte ens en människa, tror jag. Men då har man inget behov av någonting. Man är helt självförsörjande, har ett eget sjukhus och jag vet inte allt. Men då behöver man, då är man, ja, 100% självförsörjande. Så vad skulle du klassa dig själv som? Eller ditt hushåll? Då skulle jag sätta mig någonstans vid sjua kanske. Oj. Sjua, åtta. Ja, jag har ändå... Du har förutsättningar. lite förråd hemma. Ja, men det var ju väldigt glädjande. Det hade varit jättetråkigt om någon från Livsmedelsverket sa att man var en etta. Ja, det hade varit en skräll. Ja, precis. Då hade vi ringt Aftonbladet. Ja, men det är så. Vi hade haft jobbet kvar på måndag. Ja, precis. Ja. Nej, men det är bra. Då är du ju samma härad som mig och Patrik, tror jag. Ja, kul. Men då så. Vi tackar dig så jättemycket för att du tog dig tid att prata med oss, Lena. Ja, tack för att jag fick vara med. Mm. Och till er som lyssnar, om ni har frågor på det som vi har diskuterat idag, så är ni ju hjärtligt välkomna att höra av er. Och vi har ju Lenas adress, så att då kan vi ställa de frågorna vidare till henne om vi har glömt något viktigt. Och som alltid, sköt om er, preppa lugnt
och glöm inte vattnet. Hej då!